Välkomna ska vara till Whiskey Weekly. Inte jättemånga släpp den här veckan, men hemligheter är det. Och vi tar med några Secrets of Space Sites från webbsläppet förra veckan som var riktigt eftertraktade, visade sig. Inte helt oväntat i och för sig. Men nu kör vi. Mitt namn är Daniel Speyer och med mig som vanligt min kollega Jan Andersson. Lite trött på att det blir vinter igen, så nu jävla klär vi på oss. Så känns det som vår inomhus i alla fall. På en riktig pälsmössa. Är den mönstrad som en zebra på sidan eller ser jag i syne? Är det okej? Nej, men var det något sorts mönster? The Mad Bomber. Så ska det vara. Ja, det ser ut som du inte behöver frysa den där i alla fall. Nej, det var ganska skönt faktiskt. Det är mycket troligt att jag kommer ha den här på mig hela kvällen även efter det där. Det var mycket skönt. Ja, det är bra. Ja, vi har haft ett kort uppehåll. Lite sjukdom och annat. Jag var i Skottland. Ja, det var dålig timing, för det var ju egentligen ganska mycket vi missade där. Så vi ska försöka såklart att ta i fatt på. Så två stycken ska vi ta i fatt på idag. Och sen kommer det väl förmodligen så att det kommer ett litet specialavsnitt extra här sen för de här Hidden Heads som vi hade utlovat att köra provning på. Men som sagt, precis. Dricka whisky när man ligger i fosterställning och vibrerar, det är ingen höjdare. Alltså. Det är verkligen ingen höjdare. Och nu vänder jag mig om lite här. Jag ska se. Ja, där är den ju. Jag, Cadenheads ägs, jag var ju på Springbank en vecka i Springbank Whiskey School. Och Cadenheads ägs av Springbank sedan 66-68 där någonstans. Och då köpte jag med mig den här för er som tittar. Cadenheads Seven Stars Blended Scotch Whiskey. Men tittar man där uppe så är det en 30-årig cask strength blend. Den gick loss på under 1000 spänn. Jag har inte smakat den, men på priset var det så här, den här måste jag köpa. Jag måste ta en flaska. Men var det den du köpte till mig eller vilken blev det? Då har du inte avslöjat vad jag skulle få för något. Ja, vi får väl se när dagen kommer. Men jag har ju blandat min egen Springbank här. Ja, jag hade med mig 8 flaskor hem. Bland annat någon sån här trevlig sak. På Springbank säljer de något som de kallar för cage bottle. Så det är helt enkelt fatprover som de tar ut för att se hur utvecklas faten. Är de här extra bra? Vilken ska vi ha den i single cask? Ska den ingå i 10-åringen? Ska den ligga längre för 15? Ni förstår och så vidare. Och då tar de ut ganska stora prover emellanåt. Och då ställer de ut de proverna som blir över. För de tar ut medvetet stora prover då. Och säljer i butiken. Och de här får man köpa en per person och vecka på. Så de tar namn i butiken helt enkelt på destilleriet. Men vi som går skolan, vi fick köpa 2 stycken. Och då köpte jag med mig en Hazelburn på Fresh Bourbon. Som har legat då i 13 år, 56,2%. Och de skriver ju också namn då på flasken. Och det är för att ifall man säljer de här så ska de kunna bannlysa en. Från att någonsin få köpa en. Och jag har 4 stycken sådana. Och det är för att en av dem som var med, David Chandler, han har redan provat många sådana här förut. Så han var så här, men jag måste inte köpa några. Så är det någon annan som vill ha? Ja, jag vill. Så... Han fick köpa 2 åt mig också. Då. Så jag har 4 stycken cage bottles med mig. Och den här 30-åriga blenden Cadenhead. Så jag tänkte någon gång skulle man kunna sätta ihop en kul Springbank-provning någonstans. Ja, det låter inte fel då. Man kan knäcka dem. Nej, men det är ju ganska speciella flaskor. Och det är kul när fler får uppleva dem så att säga. Jag tror inte jag behöver ha 4 fatprover själv på 70s. Det är en lång vinter där nu tills våren kommer igen. Kanske går åt. Ja, det kan du nog göra. Men i alla fall, jag ska inte säga jättemycket om Springbank. Det var ju svinhäftigt att vara där en hel vecka och jobba igenom varenda steg i destilleriet från gårdmältning till att lägga faten i lagerhusen. Men jag och David, vi spelade in en liten minipodd där som vi kommer släppa första avsnittet antagligen redan den här veckan. Och då kommer vi släppa YouTube-avsnittet, våra YouTube-kanal och ljudavsnittet. Det blir på en 3 Whiskys poddkanal. Så vi delar upp det lite så här samarbete. Så de tar ljudet, ni som lyssnar. Kolla in en 3 whisky, för där kommer det att komma. Och tittar ni så är det bara att hålla utkik i vår YouTube-kanal som vanligt, så kommer de att dyka upp där. Så det blev 5 avsnitt av varierande kvalitet. Nykterheten skiftade lite dag till dag kan vi säga där på kvällskvisten när vi spelade in. Vad har du druckit på jobbet då? Vad i helvete? Nej, på kvällen. Ja, men nog om det. Det kommer tids nog. Ja. Men det är inga Springbanks på tapeten på Systembolaget den här veckan. Nej, det är det verkligen inte. Det är lite annat med betoning på lite. 9 släpp. En har vi redan provat. För
ja, vad kan det vara? 3 veckor sedan? Ja, var 3 veckor sedan, precis. Och sen ska vi väl säga så att det är väl några som vi inte ska prata jättemycket om. Det är som vanligt när det kommer sådana independent bottlings. Medan Daniel visar den där fina bilden så ska vi bara nämna att det är några North Star här som kommer bland annat från Eldvatten som vi inte har så jättebra koll på. Det kan vara värt att titta på dem. Ja, de brukar vara bra. Den är ju klart roligare tycker jag. Ja, men vi kan väl börja med den helt enkelt. Och det är ju då en Teeling, och den snackade lite lätt om samma vecka som vi provade den här Wonders of Wood nummer 2 i serien. Det här lägger då på portugisisk färsk ekfat, Virgin Oak, 937 spänn, en halv liter. Och ja, alltså jag tyckte den var riktigt bra faktiskt när vi provade en annorlunda Teeling. Jag måste medge att jag inte har märkt att det var en halv liter förrän du sa det nu. Jag tyckte det var för jävla generös pris. Och det är väl fortfarande nej, 70 centiliter, 50%. 50%? Ja, ja. Okej. Okay. Ja, ja. Nej, det är 70 centiliter. Så det är ett bra pris för vad det är. Det är ju en begränsad utgåva, men inte en liten utgåva. Det är 1000 flaskor i Sverige kommer på tillfälligt sortiment som kommer upp på hyllor och så vidare på fredag den 10. Men jag tyckte det var spännande. Ja, nej, men jag håller med dig. Alltså, vi provar ju båda, va? Så vi provar ettan också. Vilket förvisso, jag tyckte var väl en av de få som tyckte den andra var bättre. Men den här var ju för jäkla häftig smakupplevelse. Den var ganska unik, otroligt mycket smak. Var lite så här spretig, men inte på ett dåligt sätt. Utan jävla rolig whisky. Så där sa jag, vet jag, att den där ska jag ju lägga vantarna på när den kommer. Och det håller jag väl fast vid nu när du har rättat mig och det var en halv 70 så inte en halv liter. Det var som måndag kväll här och läser lite fel. Men klart värt 937 kronor. Jag var faktiskt förvånad när de berättade vad det kostade. Jag trodde faktiskt att den skulle vara dyr. Ja, men också det är en liten specialserie. Dessutom så går en del av vinsten till att återplantera träd och grejer på Irland. Receptet, maltreceptet, 50% mältat, 50% omältat. Klassisk potstill, single potstill recept. Och vi sa att den var 50% också buteljeringen på alkoholvolymen. Men själva näsan, alltså den sticker ut. Den är ju ganska komplex, men har lite den här lite lätt bongård, men framförallt kanske lite mer bröt hönäsa. Och en bäska som var väldigt, nästan lingonbäsk i näsan tyckte jag. Ja, det var lite tanninigt var det. Även på smaken var den lite tanninig, men inte så att den liksom är överekad supertorr. Ja. Men det var en bra del av smakprofilen också. Mm. Men det skapar ju att... Riktigt bra. Ja, faktiskt. Jag. Till priset så köper jag den. Men det är fasen att köpa upp alla innan jag har fått min bara. Ja, med 1000 flaskor tänker jag att det kanske kan gå ganska bra. Det borde gå bra. Men det finns ju en annan. Jag misstänker att jag kör en annan ordning än vad du har tänkt här nu. Men jag tycker ändå den här är ju ganska rolig. Alltså, det här är väl förmodligen svenska favoriten bland det här taiwanesiska destilleriet. Och då är det ju såklart Kavalan vi pratar om. Mm. De gör ju en re-release här nu på den här Vinobarik. Som var så oerhört populär i Sverige. Och jag har ju druckit den här flera gånger. Vi provade ju den här för inte så länge sedan. Så det är förmodligen den här batchen vi provade då. När vi provade den. Och det måste jag säga. Den är ju minst lika bra. Nu är fantastiskt bra whisky. Nu har ju prislappen gått upp till en nästan ohanterbar summa tycker jag. På 2016 kronor. Vilket är ju absolut i högsta laget. Men det är sjukt bra whisky. Det ska man veta. Jag har lite svårt för att hålla mig till prislappen om jag tycker att det ligger helt korrekt där. Jag hade nog kanske vilja skalat av ett par hundringar på den. Men ja, det är som det. Jag kommer inte ihåg vad de brukar ha för ålder på de här solistutgåvorna. Men de är ju rara buteljeringar. Men ja, alltså 2000, det är ju inte en vardagswhisky, är det ju inte. Men det är lite grann som Amrut och andra tropiskt lagrade whisky. Så att prislappen sticker ju gärna på dem. Och ja... Nej, det var grymt bra. Det var den. Det var just det som jag tyckte kanske särskildes lite med Vinobariken mot många, både indiska och andra kavla whisky. Så att den här är ganska finstämt jämfört med många av dem. Det är riktigt, riktiga smakbomber ofta som har utvecklats väldigt fort i varmt klimat. Men den här, visst, det är bra tryck i smaken på den här, men den har en balans och en finstämdhet som jag tycker särskiljer sig från dess bröder och systrar där borta. Men det är något speciellt med den. Ja, men verkligen. En annan flaska som vi kommer att prova. Vi kommer att prova Kavalan och den här så småningom. Det är en Cooper's Choice. Och vi har provat en under det här namnet förut. En Kill Norton.
som är då en hemlig Isla whisky. Och ja, det är hemligt, men Kilnoton är en liten bukt utanför Port Ellen, vilket indikerar ju starkt att det är något av de tre destillerierna på sydkusten. Produktionsvolymmässigt mest troligt en Lagavulin, men jag får med att vi inte trodde det förra gången vi provade den. Och just den utgåvan tyckte vi inte var så bra, för det var någon rödvinsfatslagring som inte alls föll oss på läppen. Det här är en Sherry Cask Matured. Vi kommer ta fram mer om den när vi provar den helt enkelt. Oloroso och Sherry. Pris. Men 790 kronor, och förutom den som vi fick lite sämre förra gången, så har ju där kommit flera sådana Secret Isles från tidigare, och det har varit generellt ganska bra grejer, tycker jag. Ja, men faktiskt. 790 kronor är fullt rimligt. Ja, och jag tror det är dessutom en single cask på 57%. Oklart om det är exakt cask strength, men det luktar definitivt så på 57%. Ja, det är inte många droppar vatten i så. Nej, exklusiv för Sverige ska den också vara. Men det blir spännande att prova. Den kommer att komma så småningom, kanske nästa vecka till och med. Vi får se. Jag vill bara nämna kort om de här North Star, för de tycker jag brukar vara bra. Spännande, de släpper ju igen Dalmunnach. Nu en 6-årig på Ruby Port Finish. Och Dalmunnach är ett nytt destilleri som inte är tänkt att vara ett single malt destilleri, utan gå till blenderindustrin. Ganska stort destilleri, men har ett väldigt lätt fruktigt destillat. Jag var där och provade råspriten när det var ganska nytt. Och det som gör det lite coolt för whiskynördar, också sorgligt för vissa, men det är det att det ligger på exakt samma ställe som där destilleriet Imperial låg. Men när man väl bestämde sig för att starta upp ett destilleri igen på platsen, så det var ju knappt stenväggarna kvar, så det var ju bara att slå ner och bygga nytt. Det var inte liksom värt att ta hand om ruinerna helt enkelt. Men sen är det lite spännande, 9,95 för en 70 på 56,4%. Även de andra kan vara värt att titta in där. En Kulila, en Blair Effel och så vidare. De ligger runt 1000-lappen allihopa. Ja, nu, en lite yngre Kulila, du kan sällan vara fel faktiskt. Nej, du säger det ofta, och jag håller ju med dig ibland nu för tiden. Ja, du ser, du börjar växa då med. Ja. Men nu ska vi öppna hemliga lådan vi har i glasen. Secret Speyside. Det här är första gången de kommer till bolaget, så vitt jag vet. Jag för mig att förra batchen som kom aldrig kom till Sverige. Även om de var med på mässan när Pernod Ricard var runt på Stockholmsmässan och något annat, så var Olof där med dem på mässan i alla fall. Mm. Ja, det är just för mig att det var några som släpptes på bolaget. Men du kan ha rätt, jag kan ha fel. Ja, låt det vara osagt. Nu kommer det en batch till, och den här serien var ju tänkt att gå på Travel Retail. Men lanseringen vi planerade till 2020 tror jag, och då vet ni alla att det var inte så många som reste då. Så då tänkte de om och lanserade den på olika marknader runt om i världen, och nu kommer det några slag till bolaget. De här har redan släppts, de kom på webbsläpp och sålde slut. Vi ska prova Caperdonic 18 och Longmorn 23. Jag tror att de kostade 3 500 båda två. Caperdonic 21 ska vi prova. Eller jag ska i alla fall. Ja, och Longmorn 23. Jag har slirat på tangenten och tagit fram fel bild här. Det var ju lite oturligt. Ni får leva med det helt enkelt. Men vi ska ju börja med Longmorn, för att Caperdonicen, det är en rökig historia. Alltså, vi provade ju några av de här på Linköpingsmässan, men just den här Longmornen, det var den som jag inte testade då. Precis, och det är ju lite roligt. Det är en double cast cask matured på amerikansk ek och oak barrels and hogsheads. Oklart exakt vilken influens det var på faten innan, men det är ju knappast någon virgin oak i de här, utan man får gissa på att det är bourbon och sherryfat. Ja, hade jag gissat den här blind, så hade jag definitivt sagt att jag tror det är både bourbon och sherry, för jag tycker det är såna blandning av frukter i den. Det finns lite vaniljiga toner, men inte jättestarkt i det här, utan först och främst så är det här en fruktbomb på näsan, tycker jag. Ja, definitivt. Riktigt mycket mumsig frukt på näsan. Otroligt bra näsa, verkligen. En del kanderad frukt. Lite kanderad apelsin också, tycker jag. Citrusaktigt. Jag drar sig lite åt det tropiska med. Jag kan tycka att det finns lite, så här, lite persika, lite sådana stenfrukter i. Ja, men faktiskt tropisk sötma i den också. Lätt. Fatinfluenser, inte alls sträv och fattung på näsan, ganska lätta, men riktigt gott. Nej, fruktig och doftar otroligt väl lagrad. Min har ju fått, hade någon luft här 20-25 minuter nu. Och inte vattnat, och de ligger båda två på 48%. Och initiellt sett på långvården, så doften har varit lika fantastiskt rakt igenom, men det var
en ganska sträv bäska i början på den här innan den fick sig lite luft. Nu börjar den mjukna till i kanterna så att det börjar försvinna, men den behövde definitivt lite luft innan man drack. Mm, men verkligen. Det är fortfarande en ganska påtaglig bäska, men den har dämpat sig lite och har vävts in lite mer i fruktigheten som definitivt är kvar. Ganska ja. Skapligt ändå, men inte tropisk i fruktigheten tycker jag, utan nu är det mer lite mer klassiska bourbon-toner faktiskt i fruktstilen. Ja, mogna äpplen och päron. Mm. Och som sagt, jag tycker bäskan har ju gått till mer vanlig fatbäska. Det var kanske lite syrlig grapefruitbäska från början som var ganska taggig i kanterna. Men nu är den klart ganska rund och trevlig bäska. Mm. Ja, hade ju bara ett par tre droppar vatten i den. Ja, den här är riktigt god och den behövde den här 20 minuterna för att väva in bäskan. Väldigt kryddig finish. Alltså, bäskkryddig, nästan inte vitpeppar för den inte är inte stickig så kryddigheten, men lite åt det hållet på kryddigheten i alla fall. Den är lite lädriga lakristoner i det, lite sån liksom som blandar sig med bäskan. Det är svårt att särskilja den, men det går lite åt det här hållet med. Mm. Jag ska, det är ingenting otrevligt med det, men det är inte min absolut favoritbäska där, måste jag säga. Det är ingenting fel på den, det är fortfarande en jättebra whisky även i smaken, men hade nog fått ändra någon typ av det här så hade det nog varit bäskan lite på finishen på den. Ja, kanske lite grann, men det är inte något som stör riktigt heller som sagt, utan den är väl lagrad. Det enda som lurade mig lite då, det var att den var så otroligt fruktig och så på näsan och inte alls berättade om bäskan som var. Så det var en liten överraskning först. Men Nej, jag tycker väl liksom så här, summa smarma, alltså näsan den når faktiskt upp till 90 poäng, men och smaken den når ju upp till i alla fall 85. Så den hamnar ju däremellan för min del och jag tror jag lägger mig på strax under mitten där, så på 87 poäng på den här. Jag hade velat ha lite trevligare finish, lite mer balans i bäskan för att verkligen kunna höja den här skivan av, men fantastiskt god whisky förstås. Mm, men verkligen. Jag sätter 88 på den. Den är riktigt bra. Jag ska också prova att ha i lite mera vatten och se. Nu är det ju 48%, så man ska vara lite försiktig. Men Ja, jag hade ett par droppar. Jag vet inte om jag tyckte det gynnade direkt. Jag tyckte faktiskt att den blev bättre på ett par droppar. Men nu tog jag i en halv tesked kanske till och med för att få ner den väsentligt här. Ja, men den är bra. Så 87 är fantastiskt bra. Mm. Man kan kanske hoppas på en 90 poäng. Mm, det blev lättare och fruktigare med mer vatten. Men bäskan blev lite mer taggig igen faktiskt. Så att, inte för mycket vatten. Men nej, riktigt bra whisky. Ja, den där var grym. Nu går vi vidare tycker jag. För den här vet jag ju hur god den är. För den här har jag druckit en gång. Ja, och då får jag visa en bild på Cabernet 18. Men det skulle vara 23an. De ser snart lika ut i alla fall. Men Cabernet rökig och Cabernet är ju faktiskt ett stängt destilleri som har stängt i ganska modern tid, alltså det var i början på 2000-talet tror jag, kanske 02-05 någonstans, om jag kommer ihåg det rätt, alltså det var inte 90-talet, men det var för mig att det var tidigt 2000-tal. Det måste ju varit en liten tabbe så här i efterhand, tänker jag. Ja, men faktiskt, men de visste väl inte vad de skulle göra med det helt enkelt. De gör ju både och Cabernet, både orakt och rökig whisky, och det här är ju definitivt den sistnämnda. Det är ju en klar rökpuff i den här rackaren. Ja, och den här står också bara First Fill American Oak Barrels på, men vi får anta att det är bourbonfat ändå. Jag skulle tro det. Alltså, jag tror den här skulle vara råare om det var virgin cask liksom. För att även om det är ganska, den är ganska rökig som sagt, den är ganska söt, ganska trevlig rak som ändå släpper igenom en hel del annat. Så den här tycker jag också drar sig lite åt en fruktighet som är lite tropisk, alltså åt liksom persika hållet snarare än typiska bourbonfrukter. Mm. Återigen vill jag lyfta apelsinen, men jag håller helt med, det finns tropiska toner i den också. Mm. Men alltså röken, den är ju, det här är en rökprofil jag gillar, för att den här är liksom precis mitt emellan. Det är ingen Ayla, men det är heller ingen liksom lätt rökighet. Den är ingen halvdans inlandsrök, utan den är ju ganska brandrökig, fast den är söt brandrök, det är inte en syrlig brandrök. Ja, men precis, och det gör den ju väldigt, väldigt intressant. Man får inga sådana där sura blötvedstoner, utan lite mitt emellan en torvig och en vedbrasa. Faktiskt tycker det finns torviga toner i den, men ja, det är ju som sagt ingen
Ayla-torv, utan den kommer från någon annanstans, vilket är mer en vedbrasaktig ton. Ja, men härligt. Den är till och med nästan lite gräddig under röken i sötman alltså. Den doftar i, återigen, näsan. Herregud. Så den är ganska gräddig tycker jag initiellt på i munnen också. Väldigt krämig konsistens. Jag tycker alltså smakmässigt, jag tycker profilen, den följer ju med nästan klockren från näsan. Det är inte mycket som jag tycker skiljer sig direkt så, utan det är samma söta, lite nästan kanske lite askigare rakt då, på näsan. Fruktigheten är densamma, kanske lite mer bourbonfrukt, men jag tycker fortfarande ligger lite persika, lite nektariner i bakgrunden där också. Ganska trevlig fatbäska, läderhet i den. Absolut inte lika påträngande som Longhorn, men mer diskret. Ja, mer diskret, och jag tror det är röken som gör en stor del av den. Att den dörjer lite av den bäskan. Ta ett par droppar vatten nu och ser här. Vi sa det också att den här var också på 48, eller du sa det tror jag. Ja, den här mådde ett par droppar vatten tycker jag gjorde susen. Den har varit ännu fruktigare. Ja, verkligen. Det kom fram mycket mera frukt i näsan. Mer så här, alltså stewed apples, typ kokta äpplen nästan. Eller ugnsbakade äpplen. Nej, men det här är bra. Det tyckte jag förra gången med. Men då hade jag tagit ett och annat innan, och det har inte idag förutom lite Longhorn. Men den här är minst lika bra nu. Det är annars som har backat lite så här från raka whisky ändå, men det här är riktigt, riktigt fina grejer tycker jag. Så den här, rätt av den här, det är 90 poäng för mig. Den här når det här sträcket. Jag är faktiskt så pass att jag tycker att den här är lite över 90. Den här går upp på 92 för mig. Jag får ju då tävla med Arran om årets bästa whisky hittills. Ja, Arran 18. Ja, 90 håller jag med på. Det är måndag, jag fryser, jag är lite drång. Så att du får bjuda på 2 extra poäng där borta. Men ja. 90 kommer den upp till. Det gör den. Ja, den här är fruktansvärt bra, för den här håller ju hela vägen igenom. Finishen är jättelång och härlig också. Alltså finishen på Longmornen var... Bra askighet i finishen som är trevlig liksom. Och den ligger kvar med sötman och den här ganska sköna fatbäskan som finns där också. Även att den drar lite läder i hela finishen tycker jag. Alltså ligger mer länge i fattonerna. Nej, även om vi ligger efter så är det ju en trevlig whiskyvecka den här veckan för oss. Och vi ser på den ljusa sidan. Definitivt. Alltså vi har en ganska stor backlog nu. Jag tror det är 15 prover kanske vi har. För vi fick ju en liten fin laddning Amrut också vi ska prova. Som blir en annan specialare. Ja, ni får hålla utkik. Vi kommer väl att blanda lite specialavsnitt och ta med dem i vanliga avsnitten allt efter sommar framöver. Helt enkelt. Men Cappadone, ja. När man smakar en sån här, då är det klart stort misstag att lägga ner. Det är destilleriet. Ja, men med mina summering så är det väl Teelings, Wonders of Wood som ligger absolut högst på rekommenderat listan. Och varför inte en Kilnoton som andra val ifall man får sug och köpa 2 i varje fall. Ja, men det håller jag med om. Det är definitivt de starkaste rekommendationerna. Och Kilnoton ska vi prova och hoppas det blir redan i nästa avsnitt. Men vi får se. Men med det då får vi höja. Skål på er. Cappadunic, skål på där ute och ha en trevlig whiskyvecka. Okay.